Skrivtalen i storleksordning med det minsta först. Vi kan börja med den första termen här. Vi har roten ur 2 upphöjt till 2. Så får vi 2, exakt 2. Den här är ju exakt 4. Men den här betyder att jag har 2 upphöjt till en halv. Upphöjt till 2 upphöjt till en halv. Så jag har 2 upphöjt till en halv. Men jag skulle kunna säga att roten ur 2 är samma sak som 1, 4, 1. Är det så? Jag kan inte ens komma ihåg. Vi ska bara kolla. Roten ur 2. 1, 4, 1, ja. Så det betyder hälften av den är ju 2 upphöjt till 0,7. Okej. Den här är 1 där då. Så det måste vara det här mindre. Men däremot den här 2 upphöjt till 2. Upphöjt till en halv. Det betyder vi har 2. Roten ur är ju 1,4. Så om du ser här, de har samma. Jag kan väl skriva här också. Så de har samma bas och olika exponenter. Den minsta exponenten är ju upphöjt till 7, så det är vår minst. Så har vi roten ur 2 upphöjt till roten ur 2 är mindre än roten ur 2 upphöjt till 2. Parentes där. Och det är mindre än 2 upphöjt till roten ur 2. Och det är mindre än 2 upphöjt till 2.